För en dryg månad sedan tvålade Östersund till Jönköping Södra med 5-0. Men sedan dess har jämtlänningarna 6 raka matcher utan seger. Nu var revanschlustan stark. Framförallt hos Fisksätra fostrade Amar Ahmed. Han började med att spela fram Son Min-moon till 1-0. Det var sydkoreanens första mål i klubben. 1-0 efter 26 spelade minuter.